Du är här för ett slutföra dina bröders jobb. Kusiner. Ingen kommer att tro dig. Polisen har ingenting på mig. Saida, deras mor, som du mördade, brukade säga att ett öga för öga så blir hela världen blind. Johan! Du känner igen Olof Wachman. Det var födelsemärket. Ja, jag har haft det i huvudet i över 24 år. Jag följer med honom upp. Okej, var det kort? Jag vet inte, han var här alldeles nyss.